början så tänkte alla som jobbar med det här, det är viktigt att det är något som håller på, som inte tar slut en dag när projektet är slut. Så vi började tillsammans fundera på hur ska vi då göra det. Och just nu så har det kommit så långt att vi har fått igång en träffpunkt som kommer vara öppen en dag i veckan med samtalsledare. Två stycken, och det ska vara på nu och framåt, och det är i samma anda som projektet. Där deltagarna får önska olika saker men har en samordnande ledare som hjälper sig. Det tycker vi är jättekul, och det ska precis starta, och det är en led i det här.